Jag heter Johan. Jag håller på med kort, trick och trolleri som hobby. Det är mitt intresse. Hur kom det sig att, jag blev intresserad av trolleri? Det tror jag att väldigt många är nyfikna på hur det går till. Jag kunde bara inte släppa den tanken. Jag såg någon trollkarl när jag var liten. Och blev... Ja, dels så visste jag inte vad som var sant och inte, vad som var möjligt och inte. Men jag blev väldigt, väldigt nyfiken. Jag var för liten för att lära mig någonting då. Och de som kunde tricken, de var lite äldre än mig. Och jag var för liten, helt enkelt. Det var inte så spännande att avslöja saker för mig. Jag hade väl avslöjat dem direkt för alla andra. Det tog en lång tid innan jag plötsligt stötte på en gammal bekant som gjorde några trick för mig. Det visade sig att han var ganska väl insatt. Han var inte riktigt trollkarl, men i alla fall. I mina ögon så var han ju det. Och jag frågade honom hur det gick till. För jag kunde inte låta bli. Jag vill ju veta hur det går till. Men jag tyckte han att nej, det kan man inte göra, för en trollkarl avslöjar inte sina tricks för någon annan, om det inte är inför en annan trollkarl. Så jag fick lova att börja. Jag kunde ju något litet trick, så jag kunde ju nästan. Ja, jag fick lova att börja ordentligt med det. Så kunde han avslöja hur det gick till, och så gjorde han det. Och jag fastnade i det då. Det var typ 4-5 år sedan. Jag köpte lite böcker och övade korttrick. Jag tänkte att jag begränsar mig till korttrick, för att det, man kan inte ge sig på allt på en gång. Jag tyckte att det där med kaninen verkar jobbigt. Det tycker jag fortfarande. Det gör jag inte. Jag håller mig till korten. Mestadels. En kortlek erbjuder väldigt mycket variation jämfört med en kanin. Kanske inte. Kaniner är trevliga djur, men man ska inte ha dem i huvudbonader. De trivs inte där. Jag ger en illusion. Om jag förklarar den illusionen direkt, så faller illusionen. Och man förstör en stor del av upplevelsen. Samtidigt som jag har just lyckats göra någonting, och jag ser hur folk tappar hakan, och jag vill berätta hur det ser ut från min sida. Jag vill avslöja hur det gick till, för att jag tycker det är så himla roligt att det funkar på det sättet. Jag tycker det är intressant, jag tycker det är fascinerande. Att kunde ni, såg ni verkligen inte det där? Så liksom, gick det helt under radarn? Saker som jag själv inte trodde var möjliga först, och så har jag lärt mig göra det. Och jag tycker det är... Man vill ju dela med sig av sina upplevelser. Så jag fastnade för trolleri för att jag ville veta hemligheten. Jag vill veta hur det går till. Är det möjligt? Hur gick det till? Det är verkligen... Man vill veta svaret på gåtan, inte bara sitta där med gåtan. Och om man nu kommer på en lösning, så vill man ju veta om det var rätt. Eller om det går att göra på ett annat sätt. Så var det i alla fall för mig. Man kan också njuta av trolleri och bara acceptera att här gäller inte längre naturlagarna som jag trodde på, utan här sker omöjligheter. Och när jag kommer i det tillståndet, när jag ser en trollkarl som är så bra, det är en dubbel känsla. Dels är det underbart, dels så är det väldigt frustrerande. Jag heter Johan. Jag håller på med kort, trick och trolleri som hobby. Det är mitt intresse.